So. Wir so. Skön att det ska få ta så brutal tid för dem att växa lite. Det är som en began. Tar vi ut detta. Det är 1, 2, 3, 4, 5. 5 gånger 5. Nej, 5. Det är snarare 5 gånger 2, det är 10. 2 upp. Så får vi 30. Ja, och sen 2 där. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det stämmer. Sen 2 där. Perfekt! Gött. Så, nästa omgång och sen klubbar vi detta en gång till. Så där ja, perfekt om ändå. Perfekt om inte för det. Ska vi se. Er tar vi och försöker få tag i Bowmill. Kom igen. Tror jag fick där. Jag tror jag fick en Bowmill. Tror jag fick en Bowmill. Kan inte vara säker. Kan icke vara säker. Kan icke vara säker. Jag vet att jag fick någonting i alla fall av det. Jag får guld, det är jag säker på. Och iron. 4 gabomil. Det tackar vi så hemskt mycket för. För nu börjar ju det skjuta. Istället för att äta upp skiten. Så gör vi ljus av det. För det ger bättre i hunger än det andra. Gött. Då hämtar vi mer av det. Har vi dig? Där har vi dig. Så. Mer sticks. Vi har 2 nya hammare. Så. Tar vi och får ut mer av det. Tar vi dig också. Ska vi se om vi kan få mera bowmeal. Mer bowmeal. Sås. Age of Empires 3. Fan vad länge sedan jag spelade det. Spelat Age of Empires i sig. Har inte spelat på. Jag har ingen aning om hur många år sedan det var jag spelade Age of Empires senast. Jag såg en kompis. Så nu, om ni undrar. Sitta och spela det nu här så. Det är därför jag reagerar på det viset jag gör.
Det är inte sammanhängande. Utan det är jag som helt enkelt reagerar till vad som händer runt om i världen. Eller ja, på Steam snarare. Det var sex stycken iron där. Sex stycken iron blir i alla fall en broken. Och en broken är lika med en ingot. Och det... Nu är det frågan där. Quartz. Hur var det vi gjorde det på bästa sätt? Vi behöver sådana ancient spores. Och ancient spores får vi genom sand, om jag minns rätt. Så hela den biten är ju klar. Wouldn't it be nice if we were older? We only have to wait so long. Wouldn't it be nice to live together in a kind of world? Oh, titta! Fick vi en wheat till. Gör det inte mig något? Vi har två stycken faktiskt seeds till. Så det gäller vi. Har vi några mer carrots? Vi har en carrot. En carrot seed till. Vi har fyra juice, vilket gör att... Så. Fullt. De har fullt på hungern igen. Det är potatis, sugarcane, pumpkin. Det är grass seeds. Grass seeds är för om när vi ska göra en stor fet. Hur menar du? Gör det magic. Ska vi inte vara dirty här? Det tror jag inte. Vore det någon så bra idé om magic är vad jag tror att det är. Det hade inte varit en bra idé. Då jag inte lekt. Ja, jag förstod att det var det, ja. Jag förstod att det var magic, what the fuck. Magic med folk som jag träffar på det här viset är inte så troligt att jag ger mig ut liksom för att träffa och göra något sånt med så, utan snarare så att om vi hade träffats så här typ på en bar eller någonting, då hade det varit större chans, men bara för att liksom åka ut och ja ha roligt på det viset med ett fan, nej, eller ja, någon som jag mött över att jag har streamat, nej, det ser jag inte ske i de närmaste tiden i alla fall. Det ser jag inte ske den närmaste tiden. Men visst, det är fortfarande nice. Det ska jag inte neka till. Det är fortfarande en nice dock. Så.
tömma den. Så har vi inte massa oak leaves i skiten. Och Jesus, 60 stycken har jag nu. Kan vara bra, lite lava gåendes. Vad är det mer vi behöver? Vi kan faktiskt göra steps. Så vi kan, så behöver jag inte hoppa där. Nej för fan. Vad tänker jag med? Så där. Steps, 4 stycken. Perfekt. Då kan jag gå upp där istället. Mö bättre. Vad har vi mer? Dessa växer ju som satan nu. De här växer mindre. Jag hade 2 dött på mig. 2 dött kan göra att jag helt enkelt kan fixa den biten. Jag har ingen mer livs. Det betyder att då får vi fixa livs. Har jag någon? Japp, det har jag. Jag har en ske på mig. Olagligt, det vet jag inte om det är olagligt. Det beror på åldern. Olagligt är om du är minderårig. Kan man ju använda det också som en anledning till varför jag inte skulle kunna ha sex med dig. Nu. Ja, Vanessa och jag är lite mer av kompisar. Vi håller på med lite projekt tillsammans i Minecraft. Inte så mycket mer. Det är så mycket vi känner varandra. Där är 64. Kom igen. Vi behöver mera vanligt trä. Och vi behöver också... Nej, vi har sticks här faktiskt. In the kind of world that we belong. Kompisar. Nej, jo. Faktiskt, bara kompisar. Och inte så täta kompisar heller. Eftersom att vi... Jag har typ känt Vanessa i... Och kan vara, man säger så. Bara några veckor. 2-3 veckor. 2-3 veckor. Det måste vara rätt. 2-3 veckor. Kan inte vara mer än så. Vad är det mer jag behövde? Där är dörten klar. Det är bara som sagt vänner.